Nej, två. Någon är inne där huset. Någon är, någon är norr. Någon är rakt norr. En är rakt norr. Norr? Ja, någon var... Järr! Men inte det är det. Ja. Ah! Jag fick headshot på. Han dog. Träff. Jag träffar jag en. Alltså, nu ska de alltid träffa en. Alltså, man kan aldrig träffa någon utan att de ska träffa en. Headshot. Var är på bak? Jag kan inte staja utanför myren och slänger upp ett kit. Jag vet inte. Ja! Oh! Jag hade väckt två! Häng kvar, häng kvar! Jag byckar en häng kvar. Satan vad de wallbangar helt. Han ressar jag, har vitt att ressa. En är du. Får jag in där? Han är du. Den har fler? Jag vet inte. Fuck, han är så långt ifrån. Det är det. Bakom det. Det är det. Simon, nej, jag har boskarna rackare och jag ser inte nej. Fick ett en arm. Pekar inte då. Ja, en till hjärt någonstans. Men hopp då så att man slänger skit i. Fick en till. Alltså vad fan? Se då! Det är ju nära. Players. Best fighter och de brinner. Players? Ja, kråkorna flög. Ja. Det är 45 grader. Toolboxe. Spindeln är jag, by the way. Man hör. Det är det, players. Japp. Japp, tack ut. Headshot. Se du med. Hoho! Träffa en gång. Måste ta tid. Bakom kärr. Ja, du. Två squads här. Jag har inte loot dem heta. Och så har det varit dig på vår sida, bossen. What? Jaha, här var nog en. Ha, en gång. Här är det great looking dude, här har som är kvar. Fick headshot på. Ta necromancer nu. Men det kutar ju som tidat. Jag måste titta att jag kutar bort det ifrån annars. Cheeky no, no, får du väl igen nu. No, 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 not good! Not good! Träffa ett skott igen. Headshot, headshot pekar på. Jag får rest. Ja, men... Är det bara en till? Men... Oj, satan! 6 meter till det bara. Han var redo så att hon kom bara runt hön i mig. Headshot på en. Till det. Jag tror henne är närmare. Ja, jag vet. Träffa headshot. Det då! Jo. Se han också. Det var seriöst helt tyst nu bara. Headshot. Se då! Det är nog vi skulle komma hit till det här stället, men vi måste åka om det börjar komma hit då. Ja, han är nog snabbt nära. Headshot. Oj! Jag slänger denna mit. Satan vad man missar. Okej, ta i väg. Va? Vadå, vadå? Satan vad satan! Är det någon fler? Ta wallbangat det. Ja du. Nice. Vad fan. Oh, börjar man lite skott igen nästan. Oh, what the fuck? Att det inte är då du tirar. Nej, det var nog råk att ställa henne. Det var svårt att headshot. Oh, moving headshot med uppercut. Suck on that. Träffa en till det. Fram springer och healar det ena, tror jag.
kanske kan res med. Headshot.